Välkommen till Vingebyggnads och våra arbetsplatser. I Sverige sker 35 000 arbetsplatsolyckor om året. Det är fler än 100 om dagen. Och vi vill inte att du blir en av dem. För att alla ska ha en säker och trevlig arbetsplats så är det viktigt att du är informerad och har förstått de regler och bestämmelser som gäller. Det finns projektspecifika regler som vi går igenom på respektive arbetsplats. Dessa informerar platsledningen om. Som BKMA-certifierat företag prioriterar vi arbetsmiljö, miljö och kvalitet. Du måste ha blivit godkänd i byggföretagens utbildning Safe Construction Training innan du kan börja jobba på någon av våra byggarbetsplatser. En säker arbetsplats är allas gemensamma ansvar. Inskrivning och ID06. När du kommer till arbetsplatsen ska du skriva in dig hos platsledningen. Ditt ID06 ska registreras och du ska kunna visa upp en giltig legitimation som styrker att personen på ID06-kortet är du. Oanmälda kontroller förekommer. Har du en specialistkompetens som till exempel ställningsbyggare, har ett tillstånd för att få köra lift eller om du ska utföra brandfarliga, heta arbeten måste intyg visas för platsledningen. Detta gäller även besiktningsintyg på maskiner. Arbetsplatsinformation. På alla våra byggarbetsplatser finns denna tavla. Här hittar du viktig information såsom arbetsmiljöorganisation, KMA-plan, ordnings- och skyddsregler, beredskapsplan, arbetsmiljöplan, riskanalyser, kemikalieförteckning och APD-plan. På APD-planen bör du notera in- och utfarter, lastzoner, placering av containers, utrymningsvägar, brandsläckare, första hjälpen samt återsamlingsplats. Det är mycket viktigt att du läser igenom det som står på tavlan för att förstå vilka risker som finns på arbetsplatsen, vilka kemikalier som finns och vilka åtgärder man behöver göra om olyckan är framme. Du kommer efter filmen att få skriva på att du förstått vad som gäller på arbetsplatsen, så det är därför viktigt att du går igenom alla dokument på plats. Om nödläge inträffar använder vi oss av en mistlur som låter så här. Om du hör den här signalen så ska du ta dig till återsamlingsplatsen så fort som möjligt. Skyddsutrustning. ID06-kortet används vid all in- och utpassering och ska alltid bäras synligt. På våra byggarbetsplatser så ska du bära följande skyddsutrustning. Godkänd skyddshjälm med knäppt hakrem, skyddsskor med trampskydd och stålätta och varselkläder alternativt varselväst. Det är din arbetsgivares ansvar att tillhandahålla din personliga skyddsutrustning samt att du vet hur den ska användas och att utrustningen är besiktad om så krävs. Kom ihåg att det är du som är ansvarig för att den används, underhålls och förvaras på ett sätt så att den behåller sin funktion. Vid behov ska hörselkåpor, skyddsglasögon, skyddshandskar och munskydd användas. Vid arbete med risk för kvarts- och stendamm ska halvmask med godkänd filter användas. Hörlurar och hörselkåpor med ljud är förbjudet på Vinges arbetsplatser. Hörlurar och hörselkåpor med ljud är förbjudet på Vinges arbetsplatser. Skyddsanordning ska kontrolleras före användning. Skyddsräcke får ej tas bort utan medgivande från platsledningen. Eventuella brister på skyddsanordningar måste omgående anmälas till platsledningen. Innan skyddsanordning är färdigställd ska åtgärder vidtas så att ingen skadas. Besiktningspliktiga maskiner och utrustningar får endast användas om det genomgått besiktning med godkänt resultat. Stegar, bockar och ställningar måste vara typgodkända. Stegar får endast användas för kortvarigt arbete och med dokumenterad riskbedömning. Vi går skyddsronder på våra byggarbetsplatser enligt intervaller i KMA-planen, vilket är minst varannan vecka. Sortering och kemikaliehantering. Farliga ämnen ska vara anmälda och kända av alla på arbetsplatsen. Säkerhetsdatablad ska vara överlämnade till platsledningen. Du ansvarar för att städa efter dina utförda arbeten. Arbetsplatsen ska vara ren, framkomlig och utrymningsvägar ska hållas fria.
Du ska följa platsledningens instruktioner för sortering och kemikaliehantering. Samtliga entreprenörer ska sortera och slänga sitt spill, emballage med mera i avsedd container eller behållare. Farligt avfall ska lämnas på miljöstationen. Riskbedömningar ska göras för var och ett av de beskrivna riskområdena i arbetsmiljöplanen. Även underentreprenörers riskbedömningar ska noteras. För varje risk ska det finnas en plan för riskhantering. För att kunna förebygga olyckor och skador är det oerhört viktigt att du rapporterar alla tillbud och olyckor till platsledningen. Vid akut fara, ring 112 och larma platsledningen omedelbart. Meddela platsledningen direkt om du upptäcker läckage, läckande maskiner, felaktig kemikaliehantering eller andra miljörisker. Var Absol förvaras kan du se på APD-planen. Säg till dina arbetskamrater om de utsätter sig själva eller andra för fara. Fordon ska parkeras på angiven plats. Trivsel. Trakasserier eller kränkande särbehandling tolereras inte. Det kommer att anmälas. Alkohol och droger är förbjudna på arbetsplatsen. Rökning får endast ske utomhus på anvisad plats. Vid brott mot ordningsreglerna kan disciplinära åtgärder komma att tillämpas, till exempel avvisning från arbetsplatsen, arbetsrättsliga och avtalsmässiga åtgärder. Tillsammans skapar vi en trevlig arbetsplats och en bra arbetsmiljö. Målet är att alla ska komma hem hela, varje dag.